välkomna. Det var så jädra länge sedan jag satte upp kameran och bara pratade med kameran så här. Idag är det tisdag. Jag är i Linköping. Och det har varit en riktigt dålig dag. För att min verklighetsuppfattning är inte riktigt alltid hur det är. Alice tror att hon klarar allting och kan ta på sig en miljon saker som vanligt. Och så går inte det. Och så blir jag besviken på mig själv att jag inte kan hinna med allting. Och inte hinna göra allting som jag vill ha gjort. Hinna ringa alla människor jag vill ringa. Hinna plugga så mycket som jag vill plugga. Kan kunna allt som jag vill kunna. Och då blir jag väldigt ledsen. Och då typ gräver jag ner mig i en grav. Och då går ingenting in i min inlärning längre. Jag vet inte om ni känner igen det. Att man vill prestera på topp hela tiden. Man vill vara jätteeffektiv med sin tid. Och det är verkligen får jag panik på när jag känner att jag slösar min tid. Jag har typ pluggat jättelänge och känns inte någonting går in. Och då känns det som att jag har slösat tid. Och det är typ det värsta jag känner att jag kan göra ibland. För att det är väldigt crucial med hur mycket tid man har på dagen. Men in i helskotta. Då har jag en fluga i min äppelcidervinäger också. Det var ju mysigt. Men i alla fall, jag har i alla fall tagit tag i mitt... Som ni märker ska jag typ inte riktigt prata idag för att jag är helt out of the zone. Men imorgon kommer bli en väldigt mycket bättre dag, det har jag redan bestämt för nu. Jag har precis varit på ICA och handlat, så här är min grocery haul shopping. För det kändes väldigt länge sedan som jag visade vi handlade på ICA. Så idag handlade vi morötter, vi handlade hallon, vi handlade banan, vi handlade... gröna bönor, här är kovetsch. Vitkål, jag har blivit helt besatt av att äta bara en väsa vitkål. Sallad, lite bönor. För att kunna typ dryga ut köttfärsen eller någonting lite. Så äter man lite vegetariskt i alla fall. Kycklingfond. Äppelcidervinäger. Pava med nutris för innan träningen. Här har vi lite knäckebröd, lite riskakor. Riskakor. Granola, det här är min favoritgranola. Favoritgranolan deluxe. Sen köpte jag svenska havreringar. Vet inte hur de här smakar, men jag har sett att många rekommenderat dem. Tuggummi för att jag är besatt. Havregryn, mandelmjölk. Så gott att ha på gröten nu när man inte får på det. Fun Light. Äggvita. Yoghurt. Kokos. Och blåbär. Fun Light, äpple, ägg. Ja, så här ser min handling ut. Skojsigt. Så först låter man gröten, så havregryn och vatten koka upp till en gröt. Lik detta. Sen idag ska jag ha i äggvita och två ägg. Så det knäcker jag i. Nu när gröten har kokat upp igen med ägg och äggvita i, då ska vi lägga i fiberhusken. Och jag brukar ta en till två skedar beroende på hur löst jag kokat gröten. Och sen är det bara att blanda. Så här ser man att den är mer klibbig. Så frukost. Gröt. Lite bär på. Mandelmjölk. Och kanel. Här har vi också färdiga resultatet av frukost. Så idag valde jag att ha ett ägg på utsidan och ett ägg i och havregryn och äggvita. We'll be right back.
är det lunch dags för Alice och Johanna denna torsdag. Och vad Alice har i sin låda, kycklingfärs, kikärtor, potatis och gröna bönor. Och nu har vi studiepaus. Och vi håller på att plugga en massa anatomi. Vi blir om något lite smartare i alla fall. Vet ni var vi är någonstans? Vi har inte varit här, alltså min röst är ju helt konstig. Men vi har inte varit här på så jädra länge. Vi är utanför Ironworks. Alltså så många pass jag har kört här inne. Och det var så länge sedan jag var här. Så jag är faktiskt väldigt taggad på att gå in. Vi ska fota lite och filma lite också tror jag. Hanna Öberg, om ni vet vem det är. Det vet ni nog, troligtvis. Till 99,999%. Hon har ju lite remmar och bälten och sånt där. För ett märke som heter Go-Girl som hon har. Och vi ska in och fota och filma lite inför det. Så det ska bli väldigt spännande och väldigt skönt på Ironworks, ett ställe man känner till på. Ja, så förhoppningsvis kan vi filma så att vi får se vad vi hittar på idag. Det ska bli väldigt spännande, jag är väldigt taggad. Så nu går vi in och ser vad som kommer hända. Vi har precis ätit lite mat, jättegott från Joes. Och nu ska vi upp och ta mer bilder. Get hyped. Vi fortsatte fotograferingen med att ta massa mer bilder. Och sedan så kom Hanna, en kompis till mig, till gymmet. Och vi körde ben tillsammans på Ironworks. För de har så jädra många sköna maskiner, som den här hojsbensparken. Jag får sån galet bra kontakt. Så efter bensparken, 5 set, köttade vi på med lite vanliga benpress. Bara. Och här var inte fokus att gå så djupt som möjligt, utan här var fokus på ganska mycket vikt. Sedan så körde vi höftlyft i smittmaskinen. Jag tycker alltid det är skönt att köra i smittmaskinen. Och lägga ett band kring knäna, för då tycker jag att jag får mycket bättre kontakt. Och sen tänka på att trycka ner hakan mot bröstet. Sen kör vi den här hojsmaskinen för bakställda lår. Som är så jädra galet skön. Jag får sån grym kontakt i de här hojsmaskinerna. Så jag kan säga att det känns verkligen idag när jag sitter här. Sedan så avslutar vi passet med 3 set på instra lår. För att jag behöver få mer fyllighet på låren. Så instra supersetat med utsida lår. Och här så har jag kommit på att, eller jag har inte kommit på, jag har sett det här. Att trycka fram höften, för en av gluteus funktion är extension i höften. Och jag får som galet mycket bättre kontrakt. Så jag supersätter det med att göra med några där jag lutar mig framåt. Så jag tycker faktiskt det var en riktigt bra kombo. Så testa den nästa gång ni är på gymmet. Okej, puss och kram. Det är alltid jobbigt att börja prata. Okej. 20 minutes later. Nu är det måndag igen. Vi är tillbaka i skolan. Och det har varit en riktigt, riktigt bra helg. Vi var ju med fotograferingen med Hanna och med de nya remmarna. Nya remmar, bälte... Och vad hade vi mer för att göra? Just den här padden och miniband. Det var faktiskt riktigt roligt var det. Så jag är jättetaggad, för det här är ju kampanjen för Black Friday. Så jag är jättetaggad för att det ska bli Black Friday nu. Så jag ska se hur materialet och allting blev. Jättespännande. Det var jätteroligt och vi åt jättegod mat från Joes. Och var väldigt bra uppstyrt. Så efter det här så tränade jag ett benpass med Hanna. Som gick faktiskt väldigt bra. Jag trodde inte alls jag skulle få en träningsverk från det, men det känns riktigt mycket i benen. Och sedan söndagen innan jag åkte hem till Linköpingen så hade jag en poseringsklient. Och hon var, alltså vi gjorde så skillnad, så det var så roligt att posera med henne. Men nu är vi tillbaka i Linköping, taggade för en ny vecka med massa plugg och massa skola. Med min älskling.
Ja. Med en ny vecka, med en ny skola. Så spännande har vi. Och den här helgen ska jag stanna i Linköping. Vi ska gå på julmarknad i helgen. Ja, det ska vi. Och på lördag. Ja, på lördag. Och vi ska ha... Nu kaosar jag. Och vi ska ha världens bästa helg. Så vi säger puss och kram, så ses vi snart igen i nästa video. Och en sak, jag fick frågan om vad jag har i mitt hår hela tiden. Och vanligt, jag duschar håret, så har jag fenola just nu som shampoo, silvershampoo. Och sedan kör jag Olaplex som balsam för att mitt hår kommer ju gå av snart i mitt liv. Och sedan så färgar jag det på salong. Och då har jag de här färgerna oftast i mitt hår. Och jag tycker det blir asbra. Och jag gör det nästan alltid med en frisör. Antingen att frisören kommer hem till mig eller så går jag dit. Och det är Karina. Men Alice, du glömde det viktigaste. Vadå? Ja, att du inte tvättar håret. Just det, jag glömde det viktigaste. Jag tvättar aldrig håret, det är därför vi behåller kvaliteten på det. Okej, okay.